Hej, vem är du? Jag heter Max Valentin och jag driver en liten verksamhet som heter Fabel. Och vad är det? Det är ett bolag som under de 10 senaste åren jobbat med upplevelsebaserat lärande och deltagande. Både online och offline miljö. Kan du berätta mer om vad upplevelsebaserat lärande är för någonting? Grundidén handlar väl om att bygga på, alltså att dekonstruera erfarenheter. Och de här erfarenheterna kan bygga på antingen någonting man har skapat, alltså en berättelse man kliver in i som ett rollspel där man vill lära sig något specifikt. Eller det skulle kunna vara också liksom, bryta ner erfarenheterna från någonting helt annat. Vi kanske har gjort en utflykt någonstans i ett museum. Eller, alltså en upplevelse kan ju vara mycket saker, men det handlar om hur man liksom utvinner kunskapen från, den här, från någon typ av situation. Istället för, till skillnad från att försöka förstå via någon annans erfarenhet som har skrivit ner i en bok. Så att det är liksom mer direkt än medierat. I grund och botten skulle jag säga. Det är typ något sånt. Ja. Vad har du berättat om idag? Jag har pratat om... dagen handlade om radikala metoder och radikalt lärande. Jag tolkade det här som att, och det finns ju många tecken i samhället som pekar åt samma håll, att industrialismen har passerat och vi lever i någon typ av kunskapssamhälle där arbetstillfällen uppstår på ett annat sätt. Så hur utbildar vi för den här framtida sektorn? Sådär? Och det tror jag är den stora frågan. Och att vi vill liksom bryta oss loss från industrialismens idé om att man utbildas mot ett yrke som man ska ha hela livet och hur förhåller sig de här institutionerna till det här. Så jag pratade om 3 olika exempel på upplevelsebaserat och spelbaserat lärande som var strukturerade på 3 olika sätt. Det ena var centraliserat men väldigt upplevelsebaserat. Så det var ju liksom modernt på sitt sätt, men avsändaren var väldigt i centrum. Den andra som handlade om metodpaket, som är väldigt vanligt att man jobbar med på Riksutställningar eller på Forum för levande historia eller någon annan. Där man skickar ut metodpaket i skolorna som är en decentraliserad struktur där läraren blir advokaten så att säga, eller bäraren. Och den sista handlade om då någon slags distribuerat kunskapssystem där du har mer peer-to-peer lärande. Där vi inte kanske har, i alla fall inte jag själv har kommit lika långt som i de andra. Det är lite svårare att förstå hur det skulle göras riktigt, riktigt bra för att få en stark berättelse som folk vill kliva in i och vara med i och deltaga. För det är lätt att tänka sig det på någon slags strategisk nivå, men det är ganska svårt att få ett brett deltagande i det. Som till exempel Wikipedia faktiskt har lyckats med. Att du har någon som kanske är duktig på en specifik sakfråga, på biologi, kanske grodor. Någon annan är duktig på grammatik och någon tredje är duktig på att översätta. Och så synkar man de här sakerna. En fjärde är duktig på att fotografera som du är. Och du lägger upp bilder på grodor. Men det behöver inte alls vara samma individ. Så där har man lyckats göra en sån då, lite mer distribuerad kunskapsutbyggnadsplats. Som folk bryr sig om och vårdar. Och ser till att den liksom uppdateras och fungerar. Och så det var det sista exemplet handlade om. Lärande i distribuerande system. Varför tycker du det är så viktigt? Men ja, som många i det här fältet så liksom så här, så tror jag på människans inneboende kraft så att säga. Att det är liksom häftigt om folk kan upptäcka kunskap själva och därmed liksom få den djupare in i sig själva än att det är någonting man har lärt som man glömmer bort. Att det sitter där så att man liksom utvidgar sitt referenssystem. Och kan vara med i en diskussion och ta kommando över en berättelse, skriva egna berättelser och känner sig liksom inbjuden och empowered att på något sätt delta eller då använda sitt intresse för fotografi och göra det till nytta för andra. Fast jag får tillbaka någonting då, kanske artiklar då, om jag har varit ute och fotat grodorna. Så att man gör det här, man fostrar liksom en slags kultur av att ge och ta. Och det tycker jag är liksom häftigt med det digitala att vi kan göra. Så det fascinerar mig på liksom i mig själv och hur jag förstår världen. Men det blir ingenting om jag inte delar det med andra. Så att liksom
Jag tycker om såna här sammanhang, för där är vi flera som försöker fostra den här typen av tankar. Jag tror att om det växer så blir det roligare för oss alla. Och det kan väl bevisas via någonting som kallas Metcalfs law, som handlar om hur många nätverks... Alltså att ett nätverk blir väldigt snabbt mycket starkare när det kommer in nya aktörer, för det uppstår mycket fler kopplingar mellan människor än vad det när en människa kommer in i ett system, så blir det ju kopplingar till alla. Så det uppstår väldigt stor nytta när någon annan kliver in. Låter som upplevelsebaserat lärande och open source har rätt mycket gemensamt. I min hjärna har de väldigt mycket gemensamt. Ja. För att ofta, i alla fall när man jobbar med rollspel, som jag ofta har gjort, så blir en upplevelse aldrig speciellt rolig. Om vi spelar tillsammans och du inte bejakar mitt spel, då kommer det bli ganska platt. Men om du är med och liksom lägger till och drar ifrån, då kommer det börja bli en spännande upplevelse. Om vi är 10 som gör det, så blir det ännu bättre. Så open source och hur man liksom skapar en bra upplevelsebaserad lärandesituation tror jag är väldigt nära kopplat. Ja. Vad har varit spännande idag? Alltså jag tycker en sak är spännande som man ser här, och det är hur, och det beskrivs ju också på många ställen i samhället, konvergensen mellan saker och ting. Det var en tjej som presenterade som var antropologarkitekt, men där man har massa olika tekniska system med också, och hur det här liksom uppluckras. Det är ganska häftigt. Och så tycker jag också det var häftigt att höra de som var med från Kroatien, som står inför exakt samma utmaningar. Man upplever ett problem av då det som beskrevs här som kommersialiseringen av det offentliga rummet. Så här, vad är det gemensamma? Och det slåss man för där, och det har man ju även dialog kring i Stockholm. Så att vi ser liksom gemensamma processer i hela västvärlden som vi behöver dela. Och sen, så det tyckte jag var häftigt. Och sen tyckte jag det var ganska kul ändå med det här Silent University. För det var mycket en empowerment-grej, upplevde jag det som. Att man, hur förhåller vi oss till den samtida nomadismen? Om den är påtvingad eller om den är frivillig. Det var en talare som gillade att surfa och åka runt. Han är ju en nomad, och sen var det en kvinna från Syrien som hade blivit tvingad att vara nomad. Hans upplevelse var att det var fantastiskt att ge sig ut i världen. Han sa bara, i min intuition, så även om det känns läskigt att ge sig iväg, så blir det alltid bra. Men kvinnan som var påtvingad sin nomadism, som kom hit, hon upplevde inte riktigt samma positiva intuition, utan kände att hon liksom behövde hitta ett rum för sitt språk. Så liksom våra krockande bilder av det här häftiga med att vara nomad tycker jag var lite coolt. Ja, det var nog mina nu har jag inte tänkt så mycket på det. Det var lite spontana reaktioner. Ja. Vad hoppas du att deltagarna tar med sig hem? Ja, det var en annan kille som tog upp det här med Mozilla Foundation och hur man kan koppla sig i det digitala. Jag hoppas att deltagarna tar med sig att man inte blir, att man både blir det här, det blir så pretto, men man både blir lokal och global. Jag gjorde en intervju med några i en förort till Medellin i Colombia. Och de sa så här, varför jobbar vi med open source, var min fråga. Eller varför jobbar ni med open source? Och sa han, ja, det vi tycker är kul med det är att liksom våra bilder kan användas i magasin och e-bloggar och e-tidningar av olika slag av andra människor i liknande situation. Och vi kanske inte kan lösa deras situation, men vi kan liksom koppla ihop oss och luta oss mot varandra. Människor som kanske är spanskspråkiga i världen och inte spanskspråkiga i världen. Så man känner att man har ett stöd och att minnet består. Och det hoppas jag ändå att man känner, att man liksom, man gör sociala handlingar och politiska handlingar där man identifierar andra personer på andra platser i Europa som har liknande agender som en själv, och kan liksom luta sig mot varandra och inte känna sig så ensam. Det tror jag är vad jag hoppas. Jag hade inte mycket mer frågor, men jag kan ju alltid fråga, spelar du mycket spel annars privat? Alltså jag spelar ju en del spel. Just nu har jag kanske inte spelat något så här digitalt spel på länge, men jag tycker ju om liksom vanliga rollspel och så där, man får prova på olika typer av situationer och försöka förstå. Det tycker jag ju om. Men nu har jag mest gjort så här speltest kanske. Tack!